Jag heter Theodor Wickenberg och jag är 23 år gammal och jag är musikalartist. När du gick på gymnasiet på Sankt Eriks, vad trodde du att du skulle göra efter studenten? Jag hade ju tänkt vila och hade väl egentligen inte tänkt att plugga. Men så blev det inte. Jag fick plats på en audition till en utbildning som jag inte visste hade plats. Och sen så kom jag in och så var jag så här, ja, ska jag börja eller inte? Bara, ja, men då kan jag börja när jag ändå är här. Du jobbar i Malmö nu. Hur kändes det att flytta dit? Jag var ju faktiskt där en gång innan och jobbade på Malmö Opera. Och då var det det var en jubileumsföreställning. Och då, det var ju liksom, alltså, allting i tillfälligheter i det här jobbet. Så att jag av en ren slump så fick jag det här jobbet. Och skulle då dansa på Malmö Opera för liksom, ja, 1400 pers eller vad det nu är. Och det kände man ju så här, oj, det var lite mycket. Men det var jätteroligt. Och när jag kom ner dit så var det liksom hela känslan att så här, okej, nu gör jag det här på riktigt. Och jag hade jättefina kollegor som hjälpte mig. Och det var verkligen liksom en jättelustfylld känsla. Och sen nu när jag flyttade ner igen så då var det lite mer permanent. Och det var väl lite liksom en omställning kan man säga. Men att liksom få liksom flyga fritt lite. Men det har varit jättehärligt. Det är jättekul. Om du ser tillbaka till studenten, känner du dig nöjd med hur långt du har kommit och det du har gjort? Absolut. Verkligen. Jag hade inte trott det när jag sprang ut här. Jag kommer ihåg den dagen. Det var verkligen så här, det var så mycket hype. Och man var så glad. Men samtidigt var man så liksom rädd, för man visste inte vad som skulle hända. Men jag är verkligen nöjd med hur allt blev faktiskt. Vad har du för planer och drömmar för framtiden? Alltså, vart vill du ta ditt nästa steg i karriären? Jag vill väl fortsätta och hålla på med scenkonst, vet jag. Sen om det är musikal eller teater spelar inte jättestor roll. Utan jag vill fortsätta utvecklas som artist och människa. Och jag vill jobba på scen och jag vill berätta historier. Det är nog det som jag vet liksom. Sen så vill jag också prova att regissera, jag vill prova att koreografera. Jag är inte så liksom att det här måste jag göra och det är bara det, utan liksom, jag är ganska öppen för mycket faktiskt. Vad skulle du vilja säga till ungdomar idag som satsar på ett yrke inom konst, teater, musikal eller något liknande? Först och främst ha kul. Det är inte på liv och död, även fast det känns som det. Och ta det lugnt, skulle jag säga. Lita på ens egen kraft. Lita på att om man har något man vill dela med så kommer folk vilja lyssna. Och att inte oroa sig så mycket över skolan. Eller jobbet, eller vad det nu är. Alltså att, för det är inte livet. Livet är allt det där som händer emellan och som händer på helgen, på när man går till en kompis eller man träffar en person man blir kär i eller när man flyttar ut, eller allt som händer som inte är skolan och som inte är jobbet. Det är det som är det viktiga och det är det som man tar hem när man går hem från jobbet eller går hem från skolan. Det är ju det som man ska vara nöjd med. Och viktigast av allt, känn efter i magen, för magen har allt rätt. Om någonting inte känns bra i magen, då är det något som inte stämmer. Och bara så här, lita på sig själv, lita på intuitionen, lita på livet.